Ja, då hälsar vi Rade Pritcha välkommen hem till Helsingborg igen. Hur känns det att ha skrivit på för HIF? Tack så mycket. Det känns väldigt bra. Jag ser verkligen fram emot att få spela på Olympia igen inför HIFs publik. Du, kan du berätta lite om din karriär? Du har varit 13 år utomlands. Hur har det varit och vilka höjdpunkter tar du med dig? Ja, men det har varit 13 spännande och häftiga år som jag har varit med om. Sen att välja ut något specifikt ögonblick. Jag har varit med om rätt många härliga stunder, men det jag först och främst tänker på är cupfinalen i Tel Aviv nu i maj månad. Det var en häftig upplevelse. Kan du berätta om varför du har valt att komma hem till Helsingborg igen? Nej, men detta är min klubb i Sverige och när Henke kontaktade mig så blev jag genast intresserad och sugen, och sen uppslutet gick det snabbt. Jag är väldigt glad att ha skrivit på för HIF. När tog HIF kontakt med dig för första gången? Ja, det var några veckor sedan som Henke ringde. Jag träffade han. Och sen nu de senaste dagarna så gick det snabbt allt. Hur är Rade Pritcha nu jämfört med den som lämnade HIF 2002? Jag är en klokare spelare och bättre på att göra mål. Sen har jag blivit lite äldre, men fortfarande fit och håller några år till. Hur är formen just nu? Ja, nu har jag inte spelat fotboll på 2-2,5 månad. Så det kan ta några dagar innan jag är inne i det än, men det ska gå rätt fort. Du, vad hoppas du kunna tillföra HIF och laget som du kommer till nu? Nej, framförallt lite rutin och kunna hjälpa speciellt de yngre spelarna med lite råd. Nu har vi en riktigt bra tränare, Henke, som kan det mesta. Men på planen så ska jag kunna hjälpa till ganska mycket, hoppas jag. Vilka spelare känner du till från laget? Det är väl bara Mattias Lindström som är kvar, va? Det är bara Lindström av de jag spelar ihop med. Sen såklart känner jag till spelarna. Sen jag har ju följt HIF under alla åren och kollat på så mycket matcher jag har kunnat. Men bara Lindström som jag känner personligen.